Jag tycker man bara de senaste åren ser en, en förskjutning och förändring och ett driv från både offentliga aktörer och privata näringslivet att ja, men nu vi måste sluta snacka, vi måste göra liksom. Bra, där är jag framtiden. Jag heter Kishan von Essen. Vi är idag på något som heter IVL, Svenska Miljöinstitutet vid KTH. Jag sitter här med Åsa Stenmark som är resursexpert, valde jag att kalla det. Mm, hej! Välkommen! Avfallsexpert står det ibland i tidningarna. Ja, men det stämmer. Jag kommer från avfallsvärlden så att säga. Men det blir mer och mer uppströmsfrågor om material eller konsumtion. Så kanske mer... Kanske mer relevant med resursexpert. Jag kan tänka mig att många inte vet vad IVL Svenska Miljöinstitutet är. Men det har ju funnits sedan 66, jag mm. förstår. Kan inte du dra kort bara vad som låg till grund för, för det här enorma projektet som vi sitter i? <laughs> Ja, men, eh, vi gr grundades som du sa 66, eh, därför att eh, det var när miljöfrågan började hända. Eh, staten ville kunna sätta vissa regleringar på företagen. Och företagen ville helst inte ha så tuffa regleringar och då behövde man en oberoende part som liksom kunde ta fram vad lag lagom. Det handlade mycket om vattenutsläpp och luftutsläpp på den tiden. Och på den vägen ner, alltså att vi, vi är det. Vi ägs som en stiftelse, 50-50, staten och näringslivet som äger stiftelsen. Så vi är delägda eh, på så sätt och vi ska vara oberoende, göra oberoende miljöforskning. Och sen vatten och luftvård, vilket ligger till grund för institutet för vatten och luftvårdsforskning, IVL, så har ju miljöfrågan svält eh, jättemycket. Och därför så tyckte man på, redan på 90-talet att vi behöver byta namn, men vi vill behålla vår förkortning. Så därför heter vi IVL, Svenska Miljöinstitutet. Vi jobbar med alla typer av miljöfrågor. Nästan över 300 personer som jobbar med det på olika sätt. Um, och hur bra är vi i Sverige på det här området? På miljö, generellt? <laughs> Vilken bred fråga. Jag skulle säga att vi på vissa områden är jättebra, och ligger långt fram. Vi har ju bra rening på våra fabriker, lite vattenutsläpp från dem och sådär. På andra områden så som till exempel konsumtion som jag jobbar mycket med, vi är ju usla, vi konsumerar hur mycket som helst, alldeles för mycket. Vi är ganska bra på källsortering, men långt ifrån, kanske bland de bästa i världen på källsortering, men det är långt ifrån tillräckligt. Så det är väl både bra och dåliga skulle man kunna säga, lite beroende på vilken miljöfråga vi tittar på och vilket sammanhang vi tittar på för den miljöfrågan. Vi kommer att se oss även på något som heter MPAC, som är en mässa på mässan av EasyFairs som handlar om förpackning och logistik. Som låter som osexiga ämnen, men det är <laughs> Det är väldigt mycket vad säger man, inverkan som ligger i, i de branscherna. Mm. Om man tänker på miljö och klimat. Mm. Och du har ibland bland varit utsedd av regeringen för att delta i en delegation kring plastens miljöeffekter. Mm. Vad var det ni pratade om där och vad, vad har ni kommit fram till? Mm, alltså under 2018 så var jag särskild utredare för, det heter ju statliga utredningar. Um, och tittade som du sa på plastens miljöeffekter. Hur kan vi göra plast, svensk plastanvändning hållbar, hållbarare? Uh, och vi har en hel rad med förslag. Jag tror det är 30 sidor med olika förslag till både till vad regeringen skulle kunna göra för form av styrmedel och andra mer, vad ska jag säga, sånt som regeringar bestämmer över. Men även till privata företag och offentliga verksamheter vad de skulle kunna göra vad gäller plast. Och väldigt kort så kan man sammanfatta det i fyra olika ben kan man säga att man kan bygga det här på. Och det ena är smartare användning. Vi använder för mycket plast, eller vi konsumerar för mycket generellt, men plast är en del av det. Så att minska konsumtionen generellt är en viktig faktor. Till exempel i plastsammanhang kan det vara så enkelt som att inte ha engångsplastartiklar till personalen på fester. Eller att använda plast där det är smart. För i vissa sammanhang är plast kanske det bästa materialet. gör att produkten håller länge, går att diska och så vidare, så att, och gör den kanske resurseffektivare på andra sätt. Plast i bilar gör att vi drar mindre bränsle och så vidare. Så att, och i vissa fall är det kanske smart att vi, vi vill ha produkten men vi kanske ska byta ut den mot ett annat material. Så de tre komponenterna kan man säga tillsammans bygger smartare användning. Mindre användning, ibland byta ut, och ibland, eller rätt material på rätt plats kan man kunna säga. Och eh, sammanfattar väl de två sista. Så det är en del. Den andra delen är att vi behöver återvinna mycket mer. Vi återvinner, om man tittar på förpackningarna, ungefär 20 av de förpackningarna vi har. Man tittar på plast totalt bara 10 och det är ju väldigt lite om vi ska tänka att vi ska ha ett cirkulärt samhälle. Så det behöver bli, vi behöver bli mycket bättre vi behöver bli bättre på att samla in plasten. Alla former av plast. Vi behöver bli bättre på att se till att den hamnar i produkter igen. och så vidare Det kopplar jättemycket till design, det kopplar till efterfrågan, det kopplar till ekonomi. Väldigt många frågor är det där. Och samtidigt så vi, måste vi också göra det säkert så att vi inte sprider farliga ämnen. För plast har ju en egenhet av att ibland ha farliga ämnen i sig för att vi vill ha vissa egenskaper. Så det är en del. Den, den tredje delen är att vi har ett system som idag läcker plast, nedskräpning. Där gjorde utredningen en lista på vad är de tio vanligaste produkterna i nedskräpningen. Det var ju ganska hands-on. Eh, ser ut som vilka andra sådana listor som helst. topps och engångsbestick och flaskor och hamnar på listan. Ballongpinnar och så vidare. Eh, men vi tittade också en hel del på den här vad, vad som gemene man lägger i begreppen bionedbrytbar och biobaserad plast och har en del resonemang kring det. Och med koppling till det så är det fjärde benet förstås att vi ska vi säger att vi vill vara fossilfria 2045 i Sverige. Det behöver ju även gälla våra material och där är ju plasten en, ett material som idag är till 95 fossilt den plast kan man ju räkna bort visserligen kanske då, men det är mycket fossilt kvar att jobba med om man säger så. Så att eh, de där fyra benen belyste vi på olika sätt och för varje, vart ett av dem så har vi olika förslag på vad man skulle kunna göra. Och hur ser responsen utifrån plastindustrin då? De jobbar väl också med de här frågorna jättemycket? Ja, en sak som slog mig under utredningen och som jag tycker fortsätter slå mig nu, det är nästan ett år sedan vi liksom lämnade över den till regeringen. Det är ju att det hände så otroligt mycket på, på, på den här... Vi började hösten 2017, så för nästan två år sedan. Och redan då var det, det var så tydligt att man, plastbranschen, även andra branscher och plasten finns ju i så många av våra värdekedjor, nästan allt vi omger oss om har ju någon komponent av plast. Att alla liksom såg att, okej, okay, men det börjar närma sig ohållbart här, vi måste göra någonting, vad gör vi? Liksom. Så det finns ett otroligt stort momentum och driv i att försöka göra det bättre. Sen kan man om man är otålig tycka att det går ganska långsamt, men om man ser det i större perspektiv så händer det händer då och händer fortfarande väldigt mycket från alla olika instanser egentligen. Många förfäras nu över plast i haven till exempel. Varför hamnar plasten i haven från början? Kan det även gälla svensk plastanvändning? Ja mm, men det kan det absolut. Den, den största delen av den plasten som hamnar i haven kommer från nedskräpning. Och nedskräpning kan ju hända på olika sätt. I Sverige har vi nedskräpning, vi tror att vi inte är så att vi inte skräpar ner så mycket men vi är ganska, det, finns, det ligger ganska mycket på våra gator och torg. Och en del av det är ju plast. Eh, så det är en typ av läckage, liksom att, att vi faktiskt inte har, eh, eller slänger det där det ska vara. Eh, sen i Sverige så, så det är också det att när man hanterar plast så blåser det lätt bort. Liksom. Så från avfallsanläggningar och sorteringsanläggningar så behöver man ha ganska noga en kontroll så att det inte sprids därifrån. Ännu mer om du handhar i hamnar eller plasten ska fraktas på olika sätt, att det kan spridas på det sättet. Så det är vad vår svenska spridning är. Här liksom inom nationens gränser så att säga. Där den största delen faktiskt är vi människor som är dåliga på att slänga det i i papperskorgar, eller i återvinningen. I andra delar av världen ser det lite annorlunda ut. Där sprids ofta plast för att man har inte tillräckligt bra avfallshanteringssystem. Alltså det finns ingen soptunna att lägga den i, ingen som tar hand om den. Den läggs på en tipp och därifrån, alltså en, en öppen tipp, där kan det blåsa vad som helst. Så alltså det är en stor orsak till spridning i, i resten av världen, framförallt den mindre, eller vad vill, liksom mindre avfallsutvecklade världen. Eh, och sen har det ju också historiskt sett varit så att vi har skickat mycket av vår förpackningsplast till Kina till exempel eller andra länder där arbetskraften är billig. Och ska man inte glömma, även där produktionen sker av de råvarorna som vi köper sen tillbaks, som ofta är av plast. Så de behöver också råvaran, men de har ju och då sorterar de ut precis det de vill ha men resten kan inte de ta hand om. Och återigen ett dåligt avfallshanteringssystem. Och då sprids det därifrån. Det är därför man till exempel att man hittar tyska plastpåsar i Stilla havet och så vidare. Det är så, så sprids ju plasten. Ja det finns ju ett uh, hjärtskärande reportage från BBC nyligen när reporten följde uh, plaståtervinning från Storbritannien tror jag, mm. till Malaysia. Mm. Där det hamnade då på enorma så här landfills mm. istället för att då <laughs> återvinnas mm. på något mm. sätt. och det var ju Uh, han var alldeles tårögd den stackars reportern. Han hittade Marks och Spencer på sig liksom i Malaysia. Mm. Uh, men hur kan man vara säker på att, uh, den svenska, att, att det är värt att återvinna? Ja en relevant fråga, och särskilt när man ser sådana där reportage, att man blir lite desillusionerad då. Eller vad man ska säga. Uh, då vill jag lyfta att det, där är, det händer fortfarande från vissa länder. Nu är det många länder som inför importstopp så att förhoppningsvis händer det lite mindre. Man kan inte hindra heller flödena av material som det här ändå är. De behövs på något annat ställe i världen. Men det är självklart att vi inte ska exportera det som, sen, som inte kan materialåtervinnas. Som kanske bättre skulle förbrännas till exempel i ett svenskt fall. Liksom. För den svenska konsumenten så är det väldigt enkelt att eh, tänka att det kommer löna sig därför att de som är hand om vårt producentansvar som finns på förpackningar och tidningar. De inte Förpacknings och tidningsinsamlingen. Uh, och där de har underbolag, där finns det Svensk plaståtervinning som är de som, har hand om alla, som ska ta hand om våra plastförpackningar. Vi betalar en avgift när vi köper en plastförpackning som ska liksom se till att, att det finns ett system på plats. Och man har Tidigare har vi sorterat en del av det i Sverige och en del av det har skickats till Tyskland för sortering. Inte till Kina utan till Tyskland. Sen vad som hänt därifrån är ganska svår genomträngligt. Det är också svårt att följa de här flödena. Men sen eh, i våras eh, så finns det nu en svensk anläggning som de har byggt som ska ta hand om den svenska plasten. Den har kapacitet att ta hand om all vår förpackningsplast. Om vi nu skulle bli oändligt mycket bättre på att sortera ut plast också. Så att, eh, Som svensk konsument kan man ju vara säker på att det vi lägger i återvinningen det kommer gå till den anläggningen för en första sortering. Det vågar jag lova. Eh, och nu finns det även någon slags, som jag såg, ny pantvariant på mm. plastpåsar. Vilket mm. är ganska smart. Man får tjäna credits i en app. Mm. Om man, scannar, och man kan bara scanna påsen när man står vid en återvinning. Det är mm. så coolt. Och det heter Panta på. Eh, och det är en, ett, jättebra exempel på när man försöker utveckla systemet att liksom hitta mer drivkrafter att få in plasten helt enkelt. För det är, Vi kan se när vi gör plockanalyser i folks vanliga soppåsar att vi är ganska dåliga på att sortera ut plast fortfarande. Så det är inte allt vi, Man har inte ens en chans att nå upp i, i 100 återvinning för att vi inte får inte ens in liksom, så mycket. Så det är ett jättebra exempel på som, man, som jag hoppas skulle kunna vidgas till fler grejer för mm. att få in saker till återvinning. För att vi privatpersoner ska känna oss motiverade till det. Ja, man, måste, man måste få in beteendet till ryggmärgen. Mm. Men, men uh, överhuvudtaget tycker jag det är fascinerande när man ser på det svenska... Vi är så vana vid det svenska pantsystemet. Mm. Men det finns ju knappt i världen. Mm. Varför är det så? Kan vi inte exportera den här fantastiska idén? Ja, nej, men visst är det så att när man åker till andra länder, det, man behöver inte åka så långt i Europa för att det, man verkligen inser varför PET-flaskor dyker upp som en av de här tio på skräplistan och kanske inte gör det i samma utsträckning i Sverige. Pantsystemet är verkligen fantastiskt. Det, jag vet att Returpack som företaget heter som driver vårt pantsystem. De får väldigt mycket förfrågningar, både från svenska producenter att man vill utvidga till andra produkter. Men de får också väldigt mycket förfrågningar från utomlands. Och det har intensifierats därför att EU tog under förra året något som heter Single Use Plastics Directive eller engångsplastdirektivet. Uh, och där säger man att återvinningen av just sådana här dryckesflaskor ska öka markant upp till, upp till de höga nivåerna vi har i Sverige. Och man pekar också ut pant som ett, en möjlig väg att nå dit. Eller man föreslår att pant är en, en bra, ett bra sätt. Så att jag, tror, jag hoppas verkligen att det kommer sprida sig. Uh, och i den bästa världen skulle vi också få ett gemensamt pantsystem så att man liksom kunde köpa en, en vattenflaska i, i Frankrike och ta den med sig hem. Allra helst kanske man ska dricka sitt kranvatten. Men om vi nu vill ha flaskorna. Mm. man ser på det som folk kanske oroar sig mest över är ju klimatförändringar. Och man pratar om vissa, vissa aspekter av vår livsstil har ju liksom fått kanske lite väl mycket fokus. Alltså flyg och kött till exempel. Mm. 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 Nu börjar även kläder komma in i, i mixen. Men vad skulle du säga, vad är liksom nästa steg som vi måste ta tag i? Alltså jag Klimatförändringarna är tydliga för oss att det, att det är oro, oroskapande så att säga och det är ju mycket, mycket mer än de här sakerna du nämnde som driver dem egentligen. Jag tycker att vår konsumtion rent generellt behöver ses över. Det är inte bara att det är just köttet eller just flyget eller just hur mycket kläder vi har. Det är liksom på totalen att vi omger oss med för mycket saker. Att Vi har för snabbt flöde av saker, det konsumerar för mycket resurser. Och jag kommer ifrån den ska säga, materiella resurssidan. Liksom, så jag kan ju också se det. Det är ett för stort flöde av råvaror. För vi har, ju, alltså vi har ju till exempel material vi kallar för kritiska jordartsmetaller som inte finns så mycket som helst eller som finns på otroligt konfliktdrabbade områden och så vidare som vi bara förbrukar som om det inte fanns någon morgondag. Liksom, och det måste vi ändra på. Så att, för mig, Jag brinner för det där med materialet, att, att de ska ha en cirkulär och hållbar användning. Jag hoppas att det kan bli nästa fråga. Den är starkt länkad till hela klimatkrisen också. Men kanske lite mer undanskymd än transporter och uppvärmning som ofta blir det vanliga man pratar om så Jag tänker att vi behöver fundera över konsumtion rent generellt och då är det så himla lätt att tänka att ah, men här ska vi tillbaks till 1900-talets början? Liksom. eller Vi får inte köpa någonting eller, ja, det blir, och det blir så tråkigt. Så där. Men det skulle räcka med, har man räknat ut, att det är ungefär 70-talet vi pratar om, liksom, ungefär den takten på konsumtion. Jag tror inte att det var någon som, som levde på 70-talet som tyckte att det var jättedåligt. Utan det är snarare att vi har liksom ökat från någon slags bra nivå till något ohållbart. Så att, äh, lite mer eftertanke i konsumtionen, det är nog det jag uppmuntrar alla till. Mm. Hur kom du in på det här området? och Varför blev du avfallsintresserad? Äh, äh, <laughs> Avfallsnörd? Ja, det var faktiskt en slump. Jag råkade göra mitt exjobb eh, i Vietnam och gjorde ett avfallsklassificeringssystem där. Eh, som förmodligen står och värmer någon hyllmeter. <laughs> eller så där. Eh, inte har blivit så mycket använt kanske, men det fick mig att få upp ögonen för avfall som sådant. Och sen fick jag jobb här på IVL och har jobbat med de här frågorna sedan dess. Och det, är ju, det är så roligt att se att det på 17 år eller vad det kan vara på totalen har gått ifrån. Lite som precis som alla, många miljöfrågor har gått ifrån. var är av pipe, liksom, vi ska lösa någonting med återvinning. och Vi pratar om det till att vi nu pratar om, okej okay, vad har vi, vad, vad får vi för flöden överhuvudtaget. Och hur, hur tänker vi på totalen kring material och sådär. Så det är en väldigt rolig utveckling, mm. jag älskar det. Och ni pratar ju mycket om, ni ju om stadsplanering och eh, cirkulär ekonomi. Och eh, de urbana områdenas liksom, ansvar och möjligheter. Mm. Um, börjar man förstå mer, um, man pratar ju om komplexitet och liksom att allt hänger samman i olika flöden? Mm. Ja men absolut, det är ju en, jag tror att det där är en riktiga, vad ska man säga, den riktigt stora utmaningen i miljöfrågan. Att vi, vi människor är bra på att se på en fråga i taget oavsett vad det handlar om egentligen. Men Väldigt tydligt i miljön då kanske att vi tittar på vattenutsläpp, vi tittar på luftutsläpp, vi har klimatet. Vi har liksom, men, men den största effekten skulle vi förmodligen få om vi tog allt tillsammans, som brukar kallas för nexusperspektiv, att man ska väga ihop allting. Det är otroligt svårt att göra det för det blir alltid massa, ja men och den och den, så blir det massa den och hur ska man väga saker fram och tillbaks. Men, på något sätt så, så i vissa debatter så hör man i alla fall att det börjar komma mer och mer. Att, och kanske man får, ibland kan någonting vara smartast fast det för en enskild grej inte ser så smart ut. Men på totalen blir det det bästa. Och det är så vi måste liksom lära oss att tänka. Men det är ju oerhört komplext att försöka ta hänsyn till allting. Det blir väldigt svartvitt också. Ja. Kött är dåligt, plast är dåligt, palmolja är dåligt, GMO är dåligt. Man bara, ja, inte alltid kanske. Så är. IVL bygger på samverkan mellan um, akademi och um, näringsliv och det offentliga. Mm. Är det en liksom unik samverkansform om du ser på internationellt? Jag kan tänka mig att det är många som hamnar i det nu. Mm. Men uh, under liksom, 50 plus år, mm. har det varit uh, en stor styrka? Ja, men det tror jag absolut. Och jag tror egentligen en insikt som jag har fått mer och mer är att vi är ganska unika i Sverige rent generellt på samverkansgrejer. Det är man inte så bra på i andra länder faktiskt. Vi tar det, har det lite grann i ryggraden, med modersmjölken eller hur man uttrycker att, att vi samverkar ganska ofta. Så på så sätt kanske vi inte har varit så unika ur en, ett svenskt perspektiv, men i ett internationellt perspektiv, absolut. Och det är också det jag tycker är roligast med att att jobba här är ju just det att vi, en av våra kärnvärden är från vetenskap till verklighet. Att vi ska, liksom verkligen, vi ska ta forskning och så ska vi se till att den kommer till nytta. Och för att kunna göra det måste man ju ha den där samverkan. Och det, det är otroligt spännande för då, då kan man ju verkligen nå en förändring. Mm. Vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Uh, när du står inför nästa konsumtionsögonblick, uh, tänk på, behöver jag den här prylen, om du kommer fram till att du gör det, kan du köpa den begagnat. Uh, om du ändå kommer fram till att du behöver köpa den ny, så gör det då. Se till att du sen återvinner den. När du, eller allra helst kanske säljer den begagnat när du inte ska ha den längre. Försök uh, bromsa på konsumtionstakten. Det är mitt uh, miljötips nummer ett. Mm. Har ni bra lästips uh, på området? Jag kan rekommendera massor med liksom vetenskapliga rapporter. beroende på vilket område man är intresserad av. Alltså jag tycker att EU-kommissionen gör en del bra rapporter. De har gjort en väldigt bra kring plast. Liksom övergripande plast i Europa. Både användning av avfallshantering som jag tycker är bra. Om man vill läsa en plast på svenska så får jag rekommendera min egen utredning. Som mm. man kan hitta på SOU 2018 Uh, men annars rent generellt miljömässigt uh, så är ju vår egen hemsida en guldgruva för bra rapporter. IVL.se. Bra, vem tycker du att jag ska intervjua i Heja framtiden? Uh, jag tänker på såna här, fram här framtidsspanare, uh, trendspanare, typ Kairos Future och den typen av, uh, tycker jag ofta har spännande. Så skulle jag gärna vilja höra kronprinsessan Victoria. Ja. Jag tycker hon har, ett, man kan tycka vad man vill om kungahuset, men jag tycker hon har ett enormt personligt driv som jag tycker är spännande. Då är det intressant att höra vad hon tänker om framtiden. Bra tips, det har jag faktiskt inte fått tidigare. <laughs> men har du, själv, har du själv, du jobbar ju med liksom, stundtals bedrövliga frågor. Men har du själv eh, framtidshopp att eh, det här kommer att eh, gå att lösa? Så att säga? Absolut, alltså, jag är världens optimist. Uh, jag tänker att vi kommer vända det här. Det ser ju inte så ljust ut på många fronter. Abs helt riktigt, man kan ju bli lite bedrövad. Men alltså, jag skulle nog inte jobba här om jag inte trodde att vi kunde vända det. För då skulle ju jobbet jag gör vara helt meningslöst. Mm. Uh, så jag tror absolut det. Jag, jag tänker, tycker man bara de senaste åren ser en, en förskjutning och förändring och ett driv från både offentliga aktörer och privata näringslivet att ah, men nu vi måste vi sluta snacka, vi måste göra. Liksom. Det är oerhört positivt och gör mig, det gör mig glad och, och tycker att det är roligt att gå till jobbet. Så jag tror på framtiden, det gör jag. Bra, tack snälla Åsa för att du kom till Heja framtiden. Eller för att jag fick komma till dig. Till Heja framtiden. Uh, där finns allt du behöver veta. Och vi ses förstås på uh, Kista-mässan 2-3 oktober. Med uh, många sådana här samtal om förpackning och logistik. Tack för att ni lyssnar.